Hej allihop och välkomna till en liten vlogg. Det var väldigt, väldigt länge sedan jag gjorde en video nu. Jag kände det var dags, helt enkelt. Jag har inte haft så mycket lust för att jag har... Ja, vi kan prata om det sen. Det har varit mycket på gång, helt enkelt. Så det har inte funnits tillfälle, eller lust, eller ork riktigt att youtuba. Men idag... Jag känner mig bra, jag känner mig pigg, jag har inte ont någonstans. Jag är på ganska bra humör än så länge, så jag kände att idag testar vi. Så ni ska bara få följa med mig idag här hemma. Jag ska inte göra något speciellt, jag ska jobba och jag ska plugga som vanligt. Men ni får följa med och sen så någon gång under dagen tar vi en liten life update. Mathem kommer också sen, så att jag kan göra mattal också. Så det blir nog en mysig video, tror jag. Klockan är 8:30 kanske, jag vet inte riktigt. Jag gick upp när Johan gick upp idag. Eller jag gick inte upp. Men jag gick upp när han åkte hemifrån, vilket var 6:50. Sen har jag bara suttit här och jag har kollat på Botched, som jag har blivit helt besatt av. Och sen har jag duschat, ätit lite frukost och nu börjar det väl bli dags att sätta sig vid skrivbordet och jobba och plugga. Så ja, det ska jag göra. Så vi kör igång den här dagen. Så, hej! Alltså, jag ber om ursäkt för bakgrunden, jag orkar inte riktigt bädda sängen än. Nu ska jag sätta igång min dator här. Som sagt, jag har jobb och jag har plugg denna veckan. Plugget är ganska lugnt, jag har jobbat i kapp ganska mycket på den fronten. Jobb har det varit... Jag jobbade väldigt intensivt i 2 veckor och sen så var det inget jobb på typ 2 veckor. Och sen nu är det igång igen med väldigt mycket jobb. Det är ju så här frilans och projektbaserat mitt jobb, så att det går väldigt upp och ner. Just nu är det väldigt mycket jobb, som sagt, så jag är väldigt glad för det. För er som har missat vad jag jobbar med hemifrån så kan jag länka en video nedanför där jag pratar om det. Så slipper vi gå igenom det här. Just nu håller jag på att skriva produkttexter för en hemsida. Men ni vet, om man är inne på en hemsida, en webbshop och klickar på en produkt, så står det en liten text om produkten. Och det är den jag skriver. Och även kategoritexter, om man är inne på en viss kategori. På en hemsida så är det ofta en lite längre text där det är lite sammanfattat liksom om produkterna i den kategorin, och det är också de texterna jag ska skriva för en hemsida. Yes, så nu tänkte jag börja att skriva lite jobb och sen skriva lite respons på min kurs, alltså respons, textrespons. Så, vi kör! Som ni ser så har Mathem kommit nu. Jag tänkte göra en liten mathall. Ursäkta mitt utseende. Men gud, det här känns så konstigt. Jag måste flytta. Köttfärs. Nötfärs. Sen hade de extra pris på fläskkarré, så det är typ 2 såna här filéer. Det kostar typ 30 spänn, så jag tog den. Vin och korv. Det var faktiskt länge sedan jag åt korv och bröd nu. Jag har inte ätit korv och bröd under hela denna tiden då jag inte har youtubat. Jag har haft en liten period av inte korvätande. Om ni är intresserade, jag säger detta för att jag äter alltid korv och bröd. På YouTube, känns det som. Men bara som ni vet så äter jag inte det hela tiden. Jag har ju fått en dille på att baka senaste tiden. Så att jag köpte lite bakmargarin. Paprika och chili crème fraîche till typ falafel och sådär. Brukar vi ha crème fraîche i som sås. Ett par... matlagningsgräddeförpackningar. Oj. Sen behövde jag ett nytt smör. Eller margarin av Flora.
Sen köpte jag mjölk. Jag har också fått mjölk och yoghurt för att jag har börjat tycka om att göra smoothies också. Jag har faktiskt börjat träna ganska mycket. Både genom att vara ute och springa och sen göra övningar och så. Jag har asmycket träningsverk i mina ben just nu. Johan lärde mig att göra såna här squats. Och jag har typ inte gjort det sen jag gick i skolan. Och det gjorde jag i förrgår. Och jag har inte kunnat gå typ på 2 dagar. Nu börjar det äntligen bli bättre. I alla fall, jag brukar göra lite så här en protein smoothie efter jag har tränat. Och då har jag mjölk och yoghurt bland annat. Tomater. Gurka. Ägg. Ägg brukar vi ha på mackor. Typ stekt ägg på knäckebröd eller stekt ägg på rostbröd med pålägg och så också. Det är typ vår favorit helgfrukost. Lite pasta. Oj, här har man mosat våra korvbröd. Korvbröd. Tortillabröd. Tandkräm. Den tog slut idag, så det var jävla tur att den kom. Kokosmjölk. Väldigt trevligt till pastarätt och så. Ett Marabou. Och sen, sist men inte minst, har vi våra frysvaror. Falafel. Kyckling lårfilé. Och sen köpte jag även kycklingklubbor. Det är typ så mycket billigare än filéer. Och jag köpte det nämligen av misstag för ett par veckor sedan. Och så gjorde vi det i ugnen, alltså kycklingklubbor. Och det var så gott. Det smakade typ barndom. Ni vet när man var liten och ens föräldrar gjorde sån här Stinas kyckling i ugnen. Det smakade så. Alltså så gott var det. Så gjorde vi det med ris och currysås. Det var så gott. Alltså jag och Johan gjorde det nu för några veckor sedan. Och sist men inte minst, skogsbär till mina smoothies. Yes, så nu ska jag packa in detta i kylen och frysen. Och sen funderar jag på om jag ska ta en promenad. Jag har ett paket med nya gardiner från Ikea att hämta ut en bit härifrån. Så jag ska nog ta en promenad och gå och hämta dem. Sen, först ska jag bara skriva klart en textrespons och sen ska jag gå. Ja, men först ska jag packa upp detta. Ja, nu har jag tagit på mig en jävligt slapp och skön outfit. Och så tänkte jag ta och promenera iväg och hämta ett paket som sagt. Jag ska också hitta en podd att lyssna på. På senare tid har jag älskat Verkligheten i P3. Lagom långa dokumentärer som inte bara är liksom mord och elände alltid, utan även mindre men intressanta historier. Så ja, nu blir det en promenad och det ska bli väldigt skönt. Okej. Jag tog nyss dagens andra dusch, eller ja, bara kroppen denna gången. Men alltså, jag var tvungen för att jag rann svett längs min rygg och under brösten och allting nu när jag kom hem. Alltså, jag blev så varm. Det är den jobbigaste årstiden just nu. Man har ingen aning vad man ska klä på sig. För när jag gick hemifrån, då snöade det. Och det var typ snöstorm under 10 minuter under promenaden. När jag närmade mig istället och jag skulle hämta ut mitt paket, då sken solen och hela vägen hem så stekte solen på mig. Och när jag kom hem nu var jag genomsvettig. För jag hade ju både en hoodie och min sån lurviga svarta typ höst-vinterjacka. Ja, fett jobbigt. Så jag har duschat och bytat om. Så nu känner jag mig fräsch igen. Och jag är sjukt hungrig. Så jag ska ta och göra lite korvbröd. Och medan det kokar tror jag att jag ska börja sätta upp mina nya gardiner. Dessa gardinerna
till köket. Och ska vi se. Just nu så har jag ju dessa gardinerna. Gud vad mörkt det är. Ja, ni vet de här, de har jag haft jättelänge. Alltså typ ett par. I detta rummet så ser de typ chockrosa ut. Och det är det jag inte tycker om. För i min gamla lägenhet så såg de liksom nude mauve-rosa ut. Men av någon anledning så ser de typ jättelila rosa ut i detta rummet. Och jag gillar inte det. Så jag har beställt majgull ifrån Ikea. Och redan nu kan jag se att färgen kommer att bli perfekt. Den passar till stolarna, den passar till mattan. Och det kommer definitivt passa jättebra. Igen. Nu har jag tagit på mig en tjockare tröja för jag frös som fan. Nu är det typ snöstorm ute igen. Riktigt tråkigt väder alltså. Jag har suttit och jobbat lite igen, skrivit ett par till kategoritexter. Och nu ska jag avnjuta en energidryck tänkte jag. Klockan är 12:30. Jag tänkte prata lite, ge er en liten life update. Sist, den senaste videon jag la upp var ju den här lyssna på er kropp återigen eller något sånt att göra den till. Där jag berättade om mitt psykiska mående som jag har haft den senaste tiden. Jag berättade också i den videon att jag skulle ha ett samtal med en läkare. Och att jag hade förhoppningar om att han skulle hjälpa mig att få utskrivet antidepressiva. Och det gjorde jag. Och jag har nu gått på antidepressiva i 2 veckor tror jag. Och jag vet inte om det var placebo. Men bara efter typ några få dagar så märkte jag en sån jäkla skillnad. Innan det, alltså i typ flera veckor innan det, så bara varje dag kändes allting bara mörkt. Det kändes liksom, jag hade en sån här meningslöshetskänsla. Vilket gav mig sjukt mycket ångest just eftersom, ja som jag sa i den videon så har jag ingenting som jag borde må dåligt över. Jag har ingenting som tär på mig liksom. Utan jag har alla anledningar att vara lycklig. Och det var mycket därför jag blev sjukt ledsen över att jag inte bara fick vara det. Och när jag började på min antidepressiva så fick jag väl höra från många håll liksom att ja, men tabletter är inte lösningen på allt. Det finns jättemycket nackdelar eller bieffekter med antidepressiva. Samtalsterapi är den bästa lösningen. Tänk på att som sagt, tabletter är inte lösningen på allt. Och jag vet det. Men samtidigt så alla måste få lov att ta sina egna beslut. Jag vet själv bäst vad som är bäst för mig. Och jag har gått på antidepressiva förr och jag har haft goda erfarenheter av det. Så att jag vill ge antidepressiva en chans. Sen är jag intresserad av att gå i samtalsterapi också. Det skulle jag säkert behöva. Det har varit ett tufft år liksom. Men jag ville bara få den här lilla hjälpen att sluta känna sån meningslöshetskänsla och att bara få må bra igen. Och mina antidepressiva har verkligen dragit upp mig ur den här mörka gropen. Det kändes som att jag var i för några veckor sedan.
Som sagt, jag vet inte om det var placebo liksom. De första dagarna, jag vet inte hur snabbt det egentligen hjälper. Men bara efter några dagar så kände jag... Det kändes kul att leva. Det kändes bra liksom. Och jag har inte ångest över saker jag inte borde ha ångest över. Och framförallt, min hypokondriska sida har lugnat ner sig rejält, kan jag säga. Jag har haft mycket problem med att jag har varit rädd för att jag har den ena och den andra dödliga sjukdomen efter varandra. En annan grej också är att jag har haft extremt mycket problem med magen senaste månaderna. Mycket magsmärtor som är oförklarliga, som kommer och går. Men när jag började på mina antidepressiva så har faktiskt det också försvunnit. Till stor del. Jag har fortfarande en väldigt känslig mage. Och det är klart att jag fortfarande får magknip och så ibland. Beror på vad jag äter liksom. Men det har hjälpt jättemycket. Så jag tänker ju att min... Jag tror ju att mycket av min magsmärta och så berodde på stress och ångest. Att det var stressmage, helt enkelt. Stressrelaterad ångestmage. Så ja, det är väl min lilla update egentligen. Att mina antidepressiva har hjälpt mig väldigt mycket. Jag är mycket gladare. Igen. Och... nej men tabletterna gjorde precis det jag hoppades på att de skulle göra. De har fått upp mig från den här gropen av mörker. Och jag känner, jag ser annorlunda på livet nu. Det är klart att livet inte alltid är lätt. Och det är klart att jag kan... Fast nej, senaste två veckorna sen jag började på min antidepp har jag varit väldigt lugn och tillfreds och glad faktiskt. Och än så länge känner jag inte av några bieffekter. Och jag hoppas det håller i sig. Att det inte dyker upp några bieffekter heller. Ja, så det var väl egentligen det jag hade att säga om det. We have a patient named Cindy who comes to us from across the world. So Cindy is a lip filler enthusiast. Okay. See that. And I think nu ska jag göra en av mina favorit... saker som jag gör varje eftermiddag nästan. Och det är att gå ut på vår älskade balkong och sätta mig här och läsa lite. Solen skiner lite grann i alla fall, men det är ganska kallt, så man får sätta sig här under en filt. Det är väldigt avslappnande i alla fall. Sen borde jag definitivt ha tagit plock i diskmaskinen och lite sånt, men det får bli lite senare. Men nu är klockan typ 3 snart, så Johan kommer hem om typ en timme och jag börjar bli väldigt trött. Nej, men jag börjar sakna Johan och är taggad på att han ska komma hem. Nu sitter jag bara och tittar på Botched igen. Jag minns att Therese Lindgren pratade om den här serien, alltså way back in the days när hon precis började med YouTube och jag följde henne. Ja, så jag är väldigt late in the game. Men jag är fast. Jag har kollat på typ 6 avsnitt sen igår eftermiddag. Så ja, det är intressant tycker jag. Men ja, som sagt, jag är väldigt trött. Och jag börjar känna att den här vloggen inte blev särskilt bra. Jag är lite out of shape. Men så här blev by the way gardinerna. Jag vet inte om ni ser, men jag tycker i alla fall att det är en extrem skillnad och färgen passade jäkligt bra. Här. Så fin färg. Alltså den här färgen, jag vill dö i den här färgen. Så ja, jag är väldigt nöjd med det. Nu ska jag fortsätta kolla på det här roliga programmet.